Gunhild och Vivi har sedan länge arbetat i den lilla butiken Bolanders skor. Vad får du lov att vara? De har rutiner i sina liv som ger dem trygghet. Torsdagar tvätt, byta av lakan udda veckor, skäret i fredagskaffet och bridge på måndagar. Men vad är det som döljer sig bakom damernas trygga leende? Och varför luktar det så konstigt från lagret? Skosnöret. Lagret. En sväng till lagret. Vart har direktör Bolander tagit vägen? Vad är det egentligen som sker i den lilla skobutiken? Direktören älskade våra kardemommabullar. Rulla, rulla, liten bulla. Baka, baka, liten kaka. Bolanders skor. En fodrät rusare. En hämnd trevlig komedi. Med klackarna i taket.